Välkommen till vikcyklar.se. Vi erbjuder premium vikcyklar för alla typer av resor och behov. Här får du en inblick i vår utbud och processen för att få fram rätt cykel till olika behov som våra kunder vanligtvis har. Vi hjälper dig gärna att välja rätt cykel. Vikcyklar.se är en del av Bulten Bike. Vi är specialist på premiumlast och vikcyklar. Vi utgår från Karlstad men har kunder i hela Sverige. Du kan köpa en cykel direkt hos oss eller genom någon av våra servicepartners som finns i olika städer runt om i landet. Vi är återförsäljare för bland annat Brompton, Tern, Riese & Müller, Vello, Ahuga, GoCycle och EOVolt. I samtal med våra kunder kommer det fram vanligtvis en av dessa 4 användningsområden för en vikcykel. Den första skulle jag kalla pendla. Där krävs det ett cykel som är lätt att bära, snabbt att vika och såklart bekvämt att cykla på. Och så ska det inte ta för mycket plats. Lite packning måste kunna följa med. Tillförlitligt måste det vara också. Det finns faktiskt ett par cyklar som uppfyller alla dessa krav. Den andra användningsområdet kan man sammanfatta som vardagscykel. Här har kunderna några fler krav på cykeln än att den bara är lämplig för att pendla. Cykeln ska ersätta eller vara kundens huvudsakliga fortskaffningsmedel, främst i stan. Det vill säga att man cyklar längre sträckor och transporterar mer. Inte bara sig själv utan kanske även ett barn. Kunderna vill även kunna veckohandla. Inte sällan önskas här en elcykel. Det ska helt enkelt vara en cykel som erbjuder maximal flexibilitet och komfort samtidigt som den kräver minimal med plats. Det är sedan helt andra egenskaper för en vikcykel om man vill åka på längre eller kortare utflykter eller ta med den på cykelsemester. Här måste man kunna ta med mer packning. Och även cykeln ska kunna vikas till en kompakt format för att till exempel kunna resa längre sträckor i delvis utmanande terräng eller ta med den på buss eller tåg. Mycket frihet på 2 kompakta hjul. Och slutligen finns det en växande grupp av personer som använder cykeln i fritiden, ganska likt en racer eller gravelcykel. Dessa cyklar med toppkomponenter är väldigt populära exempelvis i storstäder eller metropoler där man oftast inte har plats att förvara en fullstor cykel. Först ska vi ta ett närmare titt på vad en bra pendlings- eller vardagscykel utgör. När du pendlar med vikcykel är smidighet och enkelhet viktiga faktorer. För att kunna ta cykel med på buss eller tåg behöver den vara kompakt och lätt. De flesta cyklar väger mellan 12 och 16 kilo. Det finns lättare modeller. En Brompton P-Line ligger under 10 kilo. Det är även viktigt att cykeln går snabbt att vika. Hur snabbt det kan gå ser man här. Gick det lite väl snabbt. En gång till. Vikmekanism som Brompton har är ganska unik. Det tillsammans med dimensioner på hjulen gör att den blir också minst när den är ihopfällt. Men oftast behöver man inte bära på cykeln. Brompton och några andra har små extra hjul som det går att rulla cykeln på. Alternativt så rullar man cykeln på sina egna hjul som här i bilden. Tern BUB har en annan koncept med extra hjul. Cykeln här står vertikalt och blir ungefär så stor som en resväska. Det finns även situationer där man inte behöver vika cykeln överhuvudtaget utan kan ta den som här på axeln. Hos Tern finns det speciella sadlar som gör det rätt bekvämt. När det gäller körkomfort spelar inte bara sittposition en viktig roll, utan även resten av komponenterna. Traditionella fälg- eller V-bromsar finns hos några modeller och fungerar bra med blick på den relativt ringa vikten av cykeln. Men trenden går allt mer till hydrauliska skivbromsar som har en bättre verkning även när det är blöd. Skivbromsar behåller också sin bromskraft när man kör långa passager nedförsbacke. Storleken på cykeln bestäms genom dimensioner av hjulen. Med mindre hjul kan man helt enkelt bygga en mindre cykel. För cyklar som ska användas främst i stadsmiljö så fungerar 16-tums hjul utmärkt. Här har vi Brompton. Kör man dock mer på grövre underlag så är det lite större storlek på hjul att föredra. 20 tum hittar man bland de flesta andra tillverkare som Tern och Vello. Hos Riese & Müller Birdie med sina 18-tums hjul kombineras det med fjädring. En ganska unik lösning som gör att cykeln även är lämpad för riktigt långa turer och cykelsemester. Om vi tittar på växelsystem så finns det allt mellan 2 till 12 växlat. För en cykel man främst vill pendla med brukar det vara lämpligt med upp till 8 växlar. Utanpåliggande växlar är lätt och har en stor växelspann, men de behöver också lite mer underhåll. Alternativet är navväxlar som har lite högre vikt. Här krävs i princip ingen underhåll.
speciellt om det finns i kombination med Gates Carbon Belt. Brompton går sin helt egen väg. Med en kombination av både nav och utanpåliggande växlar blir det upp till 12 steg totalt. Till slut får man tänka på möjlighet att låsa cykeln. På grund av den kompakta design passar inga vanliga ramlås. Istället kan man använda sig av kedje- eller viklås om man inte vill ta med cyklar varje gång. Vikcyklar är idealiska för användning i kollektivtrafik tack vare deras kompakta storlek och smidighet. Många kollektivtrafiksystem har specifika storlekskrav för cyklar. Även om vanliga cyklar inte är tillåtna så blir de ihopfällda inte större än en resväska. För att skydda din cykel under resan kan det vara värt att ha en överdrag. Att använda ett transportöverdrag skyddar både dig, cykeln och andra passagerare från smuts. Att cykla på regniga eller kalla dagar ställer specifika krav på din cykel för att du ska känna dig trygg och bekväm. Stänkskärmar och bra däck är en självklarhet. Ska man cykla året om så finns det även dubbdäck för dessa cyklar. För cykelpendlare som ofta cyklar i mörka förhållanden är ordentlig belysning avgörande. Den bästa lösningen för belysning är dynamobelysning. Så slipper man att komma ihåg att ladda lamporna, men även batteridrivna lampor är ett utmärkt alternativ. Inte minst när man vill minska vikten, när man tar av belysningen på sommarhalvåret. Elassisterade vikcyklar är perfekta för den som pendlar långt eller har ett lite mer utmanande terräng framför sig. Eller om du har mycket att frakta. Genom att ha en elektrisk assistans får du extra kraft när du trampar. Batteriets placering påverkar både cykelns viktfördelning och hur lätt det är att ladda eller byta ut batteriet. Var batteriet är placerat skiljer sig mellan olika modeller. Hos Brompton sitter batteri i en väska som fästs på ramen fram. Den här lösningen gör det lätt att ta bort batteriet. När man bär på cykeln kan man ha cykeln i ena handen och batteriet i andra. Tern placerar sitt batteri bakom sadelstolpen, vilket gör cykeln mer balanserad. Här är det bra om plats så att cykeln har den största batteri man kan få i den klassen. Ahuga och GoCycle har batteriet integrerat i ramen. Det här ger cykeln design mer stilrent. Vill man ladda batteriet utanför cykeln kräver det dock några fler handtag. Eovolt har sitt batteri i sadelstolpen. Den blir visuellt lite tjockare, medan resten av cykeln kan behålla en lätt och nätt utformning. Den fysiska storleken på batteriet påverkar direkt vad räckvidden blir. Under realistiska förhållanden kan du förvänta dig en räckvidd på mellan 4 till 9 mil. Om du har ett större batteri kan du cykla längre, men det innebär också att du får en något tyngre cykel. När det gäller elcyklar är motorns placering och typ avgörande för både prestanda och körupplevelse. På alla moderna elcyklar sitter motorn numera i mitten. Anledningen till detta är att en mittmotor ger en bättre kraftöverföring genom alla växlar. Dessa motorer är kraftfullare men också lite större. Tern har en mittmotor från Bosch. På vikcyklar hittar man ofta motorer i fram- eller bakhjulet. Dessa motorer är lättare men ger tillräckligt med kraft. Skillnaden mellan premiumcyklar och billigare cyklar ligger främst i tekniken som styr motorassistansen. Alla cyklar vi erbjuder har en momentsensor. Den mäter hur mycket kraft du har på pedalerna. I kombination med hastigheten på cykeln kan systemet avgöra hur tungt eller lätt du har det som cyklist och ge motorassistans därefter. Detta ger mycket mer naturlig och responsiv körupplevelse. Hos cyklar med mittmotorer är denna styrning ännu finare. En annan viktig aspekt är motorns kraftutveckling. Alla legala elcyklar på marknaden har en motoreffekt på 250 watt, vilket i princip bara styr hur snabbt cykeln kan gå. Men det är vridmomentet, alltså den kraft som driver cykeln framåt och ger känslan av en knuff i ryggen, som är det viktiga. Vridmomentet anges i newtonmeter och ju högre vridmoment, desto kraftigare assistans får du. Mittmotorer har generellt en större kraftutveckling än navmotorer. Då återstår att ta en titt på några punkter som man ska tänka på om man letar efter en cykel för cykelsemester. Vi har provat själv och kan intyga att det ger en otrolig frihetskänsla att kunna upptäcka nya ställen på cykel. Krav på en semestercykel är lite annorlunda än om man pendlar med den dagligen. Exempelvis brukar det vara mindre avgörande att cykeln går att vika snabbt. Oftast har man de där extra sekunder att fälla in eller ut en cykel när man kommer till stationen eller busshållplats. Tar man med cykeln på tågsemester i Europa har dessutom de flesta tågbolag särskilda vagnar för cyklar, som gör att man inte heller behöver lyfta cykeln så ofta. Men icke desto mindre ska cykelns dimensioner samt väskor,
kunna göra det möjligt att stiga på och av tåg eller buss utan större problem. När du planerar en längre cykelsemester är det viktigt att välja en vikcykel som är både bekväm och funktionell för långa turer. En av de viktigaste delarna är växelsystemet. För längre turer är det bra att ha flera växlar, gärna 6 steg eller fler, så att du kan anpassa din insats beroende på terrängen. Cyklar med navväxlar är praktiska för semestercykling eftersom de är enkla att använda. Om du föredrar något mer responsivt kan cyklar med utanpåliggande växlar vara ett bra alternativ. Dessa system ger ett bredare växelomfång och kan kännas något vassare när du cyklar på mer utmanande typer av vägar. Det är också viktigt att fundera över hjuldimensioner. Vikcyklar brukar ofta ha hjulstorlekar på 18 eller 20 tum. Hjul på 18 tum ger en kompakt cykel som är lätt att manövrera, medan 20 tum erbjuder en bekvämare tur på längre avstånd och på grova underlag. För semestercyklar är möjlighet att fästa väskor en viktig faktor. Eftersom de flesta vikcyklar fäller ihop så att pakethållaren ligger mot marken behöver man kunna ta av väskor där på ett enkelt sätt. En annan lösning är panjeväskor som hänger på sidan av pakethållaren. De går snabbt att ta av och ger även en lägre tyngdpunkt. De flesta vikcyklar har fästpunkter på ramen för att kunna fästa väskor fram på cykeln. Detta har flera fördelar. Bland annat påverkas inte styrningen av packningens vikt. Det finns olika fästsystem för väskor. Tern, till exempel, använder ClickFix-systemet med sina egna väskor. Här passar även tredjepartsprodukter. Brompton har ett annat system och ett stort utbud av fantastiska väskor. Brompton-väskorna är så välgjorda och praktiska att andra tillverkare har börjat erbjuda liknande fästen så att man kan använda Bromptons väskor där också. En liten begränsning finns dock med Brompton Electric-modellen. Eftersom batteriet är placerat på fästet för väskan kan du visserligen fästa en större väska, men lastkapaciteten är något begränsad. Detta beror på att batteriet tar upp plats i väskan. Även på cykelsemester kan det finnas mörka och blöda dagar. Men här gäller samma som vi tog upp för pendlingscyklar. Och även det vi diskuterade i förra avsnitt om elcyklar gäller när man tar cykeln med på semestern. Det finns alltså anledningar att det finns så många olika vikcyklar på marknaden. Här har vi gjort ett försök att visa bredden av modellutbudet. Man får dock tänka på att det finns olika modeller i respektive serie. För att göra det enklare har vi därför skapat en visuellt guide. Vikcykelguiden är framtagen för att hjälpa att förmedla styrkorna och beskaffenheten av våra cyklar. Utgående från våra erfarenheter och många samtal med våra kunder har vi identifierat 6 olika kategorier och bedömt cyklarnas egenskaper i 3 olika nivåer. Vi har kategoriserat cyklarna inte bara utifrån standardutrustningen utan tar även hänsyn till möjligheter du får med tillgänglig extrautrustning och tillbehör. Kolla in på vår sida och testa själv. Om du har några frågor är vi här för att hjälpa dig. Du kan nå oss via e-post på team@bultenbike.se. Om du föredrar ett telefonsamtal kan du enkelt boka en tid genom att besöka vår bokningssida på vikcyklar.se. Ring. Har du vägen förbi Karlstad går det också utmärkt att testa några av våra cyklar. Hör av dig i så fall.